Finns det några kulor? Här är nyckeln, hörru. Hallå, hallå, här är nyckeln. Ja, ja. Tack, teddybjörnen. Va? Du ställer dig på fucking alla björnar i världen, alltså. Hallå, det var du som ställde dig på björnen! Okej, ja. Alltså nu... Den här grabben, alltså, fy fan. Alltså, fan. Ego! Vart är jag ens? Hej! Jag hittar nyckeln! Hej, Kevin! Jag hittar nyckeln! Hej! Jag hittar nyckeln! Fy fan, vad tjock du är! Du är tjockare, för fan! Nej, du är tjockare. Nej, du är lite tjockare. Kolla på din gät, liksom, vad fan. Nej. Åh nej, vad händer nu? Åh, bästa skrivmusiken. Nu kommer vi ut. Ut med sin källa vanger. Hoppa in i bilen. Sen kommer det ännu mera bajs. En himla massa bajs. Vi kör. Vad fan är det där? Woo! Vi gjorde det! Nu är jag Rake. Stoppar med sitt stränga skägg och säger stopp och belägg. Han luktar en ruttet ägg. Skit, han luktar en skit. Han luktar en skit. Alltså, vad springer du iväg med bajsnotan? Alltså. Fan vad dumt. Alltså, det är så jävla dumt. Visst är Hugo. Jag vet att du äter bönor. Vi kan prata om det här, kom igen. Jag vet. Vi kan prata om det här, vad söt det är. Jag har stänga tänder och vänder. Vad är det? Åh, vart är han? Åh, vart är han? Åh, vi har ingen aning. Springer, du kan inte fly. Jag har en video just nu, jag är en blogg för fan. Så du vloggar? Får jag vlogga med dig? Okej, fine, okej. Vill du se hur effektivt min Halloween-kostym kan byta av ditt huvud? Nej, jag är inte än, inte än. Ohoho. Okej, nu kan jag göra det, fan. Jag kan göra det nu, fan. Okej, vill du se hur effektivt vi drar huvudet? Nej, jag vill inte göra det. Ja, men guys, remember to like and subscribe, guys. Oh. This guy is very clean. Ja, hej då, fan också! Helvete! Ja, bra då. Hej då. Fan också, jag vill ta dig! Du bara kör iväg, nej! Du, kan snacka! Du, fan! Vem är det som pratar? Vem är det som pratar? Hä? Ja, okej. Jag ska nog laga lite mat här, fan. Kolla vilken fin teddybjörn! Alltså, kolla vilken fin teddybjörn! Jag vet att det kanske ser ut som att han har sett mig, men han har inte sett mig, okej? Okay? Han har inte sett mig, okej? Okay? Det kanske ser ut som det, men kolla. Finns det några kulor? Här är nyckeln, hörru. Hallå, hallå, här är nyckeln. Ja, ja. Tack, teddybjörnen. Ja, fuck you. Okej, okay, nu är jag klar. Lyssna, jag vet, jag skulle ha sprungit precis, för det var min sista fuse, så nu är jag ju död. Du kommer ju ta mig. Jag kanske är lite bättre, men fortfarande. Ja, men... Ja, jag var ett batteri, tre jag gjorde. Men det är slut här.